Så, då var det äntligen dags att gå tillbaka till huset. Alltså, det är gott efter... Vänta, vad är det här? En knapp. What the... mitt hus försvann. Ja, men det här var inte den riktiga grejen. Grejen jag vill visa med det här är hur viktigt det är att göra backup på sina saker. Jag hade gjort avsnitt 23, men min hårddisk fick för sig att ta semester för evigt ungefär. Så att jag fick aldrig med det materialet tyvärr. Som tur var så hade jag i alla fall Minecraft-världen på en annan hårddisk. Så den överlevde ju. Så att jag tänker inte återskapa avsnitt 23, utan det hände egentligen inte så mycket. Utan jag var nere i grottan, jag dog några gånger och så kom jag upp igen och så dog jag några gånger till. Och sen, ja, det hände inte så mycket egentligen. Jag hittade ingen spawner, det var det som var jobbiga. Så att det är det som man måste göra i det här avsnittet helt enkelt. Och jag ska hitta en spawner i det här avsnittet, om det är så det sista jag gör. Men jag ska bara ladda om världen här nu så att det kommer den riktiga, så hörs vi om en liten tag. Chilling, hej! Så, då var jag tillbaka och här kan man vara. Jag var jättelänge sedan jag spelade på grund av att jag försökt återställa min hårddisk, så att jag vet inte vad jag var när jag slutade. Men här har vi 5 guld i alla fall, det tackar vi för. Lägger dem där. har jag något svärd? Jag... Oh, nej, nu ska vi se. Jag har inga... Oh, en emerald. Diamonds? När fick jag diamonds? Ah, ja, jag har diamonds. Nej, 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 nej. sen... Vi gör ett... diamantsvärd. Vi kostar på oss det. Jag kommer inte ha någon nytta av... Så slänger jag svärdet ifrån mig. Bra, skitbra. Så... och nu ska vi se, har jag hacka? Jag har hacka, jag har den, jag har den, jag har den. Jag har bra, facklor har jag också. Känner mig lite duktig, vi kan göra facklor till det bara för att så. Let's go! Wee! Nope. Oh yeah. Hej. Alltså så många zombies som det finns, aj. Här nere så måste det ju finnas en spawner någonstans också. Och det är den jag ska hitta. Du är min. Tack. Oop, inte hoppa ner i lavan. Det här hade varit lite jobbigt alltså. In här. Åh, silver. Värt att hacka dem alltså. Tack. Låt som är bakom mig. Nej, men titta. Alltså så som jag har sprungit runt över hela den här grottan så... Alltså, ah, hej, hej kompis. Tjena. Känner du för dö? Jajamän. Här har vi den. Som jag har letat. Frågan är om det finns en sadel i den överhuvudtaget. Aj! Inte putta ner mig i lavan. Ah, nu ringer något alarm här på mobil. Ska inte den så? Aj! Shit vad det blir zombies här plötsligt. Nej, stopp. Tjo. Frågan är om jag vill hålla det här överhuvudtaget. Nej, jag vill inte. Så, nu ska du vara avstängd i alla fall, va? Åh, inte ramla ner lavan.
Där. Vi ska se om vi kan täppa igen här bara så att jag inte ramlar ner här. Jag känner mig själv så att säga. Känner mig själv så att ramla ner där. Tjena kompis! Sådär. Jag har hittat en spån. Då är det bara att utforska det. Strings, island, branch, ja! En sadel. Get most, tar jag först så. Sen drar jag. Jag skiter i det helt enkelt. Jag vill inte vara här. Det var det jag var ute efter. Jag har en sadel. Jag hatar monster. Jag vill bara upp härifrån nu när jag inte har hittat det. Jag vill fly. Jag flyter på vägen. Shit, jag är ändå level 16. Det var som fashion. Hopp. Vi ska bara ta mig ut härifrån då. Det är en zombie som leker med en fladdermus. Vänta nu, det var ju massa diamanter nere i... jag får ta den någon gång. Jag vill ju ha en häst, va? Det är ju vad jag är ute efter. Så. Och så upp igen. Oh yeah. Nu ska man alltså kuta så här asmånga block iväg bara för att komma på nyspånad mark. Så att jag kan få min underbara häst. Hoppas jag lyckas med det. Önskar mig lycka till. Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Det är slimes överallt. Klia näsan. Så. Jag har en sadel. Nej. Ingen säkerhet. Så. En chantenbok. Fast är det? Ja, jag lägger den där. Behöver inte ha. Den ska vi ha. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Couple beans. Nej, jag skickar det där. Svampar är bra. Jag sparar där. Iron. Hur går det med min rustning? Jag har full rustning, ja. Sparar vi dem. En hink är kul att ha. Lägger vi där. Rösten är ju värdelöst just nu i och med att jag inte ska bygga någonting. Lägger dem där. Lägger dem där. Där. Så, jag tar dem där. Iron ore. Lägger dem där så länge. Så, nej men det är bara att bege sig ut på äventyr. Jag ska ha en häst. Då är frågan, där borta kom jag från. Så att här borta borde vara närmare till nyspårad mark tycker jag. Fast jag har ju varit ute här borta också i och för sig. Men det är bara att vandra på tills man hittar. Det är ju bara att knalla och gå liksom. Jag är inte den som inte, fast det börjar bli natt nu. Jag går och lägger mig. Kul att man ger upp sådär med en gång. Man skiter i det, jag går och lägger mig. Hej joho, så, kadunk, kadunk, kadunk. Ja, vilken härlig morgon. Oj, oj, oj. Helt otroligt, va? Så. Hallå, slimy. Tom, tom, tom. Ja, ut på äventyr. Älskar äventyr. Slipper man natten i alla fall, alla monster. Det var inte vad jag hade tänkt att ha den här gången. Men det kommer säkert vara natten när jag kommer tillbaka om jag känner mig rätt. För jag kommer tappa bort mig 3 gånger så kommer jag dö typ 2 eller sånt där. Men det är bara att segla ut och vandra på här. Hej och hej och hej och hej och hej och hej och hej. Även om det är jättelänge sedan nu som hästar ens kom in så har jag ingen koll på dem. Eller ja, lite koll har jag.
hur man nästan så här tämjer dem. Man ska sätta på en sadel efter man har tämt dem. Så först ska man hoppa laja och leka cowboy en stund och sen ska man slänga på sadeln och sen kan man rida på dem. Om jag inte har missförstått det hela helt hållet. Det här kan ju ramla in när som helst bara man slår sönder ett block för. Bara för att jag kan. Ja. Hopp. Så, och så ska jag upp här. Här var ju en öken. Det var inte vad jag letade efter. Jag letade efter hästar. Hallå. Här kommer. Gräset är alltid grönare på andra sidan, eller vad är det man säger? Aj. Ska bara hålla koll på var jag kommer ifrån. Jag kommer inte därifrån. Ah, ja. Förhoppningsvis så har jag en häst på tillbaka vägen. Men jag tror jag ser den redan nu. Jajamän! Hallå kompisar! Läget mår ni bra? Här är ju massa hästar. Shit, det är hästar överallt. Vill jag ha det? Nej, jag vill ha en sån här. Jag ska ha dig. Så gjorde man inte. Ska man sänka på en sadel? Det är inte så man tämjer. Inte bara hoppa på dem. Var inte det? Låter kul. Aj, förlåt. Shit, det är hästar överallt. Fasen, tämjer man en häst? Ja, men det ska vara så. Han är empty här. Jag hade någonting i handen. Det kanske var därför. Ja, enklare. Tyckte det var konstigt. Det ska vara så. Jajamän, du älskar mig. Ja, lilla gubben. Hur fan sen hoppar man av? Så hoppar man. Och sen, lägger vi på sadeln där. Oh yeah! Jag har en häst! Men det här var en jättedålig häst. Den är ju bara... jätteliten vid. Hopp. Jag vill ha en annan häst. Jag vill ta det. Jag tar tillbaka den. Hejdå. Nej, så var det. Hallå. Så. Jag vill ha en bättre häst. Är du bättre? Tjena kompis. Ramla inte ner nu, det är dumt. Den var lite bättre i livet i alla fall, men det finns nog bättre tror jag. Åsna? Nej, det vill jag inte ha. Här borta har vi det samma. Eller så tar jag bara en häst helt enkelt. Nej, men här borta har vi andra. Nu ska vi se! Oh yeah! Oh yeah. Åh, så sköter de i. De vill ha mig. De vill ha mig. Om nom nom. Ja, den hade lite mer hjärtan i alla fall. Vi kör. Men hade inte du? Jo, sa det lite dig. Så. Nu går vi hem. Var kom jag ifrån? Var kom jag från? Va? Hopp.
Ja. Var det här vart det sån? Vad där vart det sån va? Oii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 
Då borde det vara fel håll. Är det här borta? Ah, blir galen. Wee. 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 Jag åkte igenom öknen, men det... Nej. Det är vattnet. Var var jag? Oj, det går jättefort att resa upp så för. Wow. Wow. Ja, det var det lilla roliga. Nu har jag en häst i alla fall. Det är ju så här, bra, men där var den, där var den, där var den, där var den. Det måste vara här borta jag kom ifrån. Hopp. Oj. Wow. var det här borta då? Ja, men här borta fram kommer jag. Tror det. Jag hoppas på det i alla fall. Shit, vad fort det går att rida. Hoppla pollen! Wee! Mähä! Ja, så. Ja, men det var här va? Vi säger att det var här. Vi bestämmer oss för det. Ja, här är en brud. Jo, men här borta var det jag paja. Väl. Jajamän. Ska bort hit bara. Då är nästa fråga. Var fasen ska jag ha dig? Ska du bo inne i huset? Nej, kan du inte göra. Hallå. Trångt här. Nej. Gick inte den vägen. Tar vi en annan väg? Nej. Här blir jättebra. Oj, vad bra det blir. Wow. Jag hoppar upp där. Har lite fart kanske. Nej. Wow. Sen får jag lära mig att rida på en häst. Det kan inte jag kunna överhuvudtaget. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Upp. Wow. Jiha! Den värsta cowboy. Aj, aj, aj. Hoppa av. Nej, eller så. Aj. Aj. Mm. Ta bort det blocket. Så går vi upp här. Jag håller på att dö, tack vare dig. Nu är jag här. Här är jag nu. Ja, just det. Här är det. Yay! I made it! Woohoo! Wee, wow. Kommer du in här? Nej, gjorde du inte. Ja, nu har vi en häst i alla fall. Det är ju halva grejen. Hur var det man gjorde? Var det inte någonting med strings of slimes va? Nej, har jag helt missuppfattat det nu? Jo, så gjorde man dem. Då är jag med. Jag har tillräckligt med strings, va? Jag har strings med strings. Och de... Och sen... Var det med slime i vägen?
Tack. Wow. Så. Nu har jag kopplat också. Och jag har inget staket. Måste ha staket, måste ha staket. Jag har fyra pinnar. Jag måste ha mer. Jag måste ha mer, jag har inte det. Åh, det är så vansinnigt. Men, står du kvar om jag sover lite? Tack. Tack, så. Nej, men det gör du. Men jag litar inte på dig. Jag får hugga mig ett träd. Oj. Jag har en hästbeten i min trädgård. Oj, oj, oj. Hallå! Gå ni, kom ner därifrån. Där uppe får du inte vara. Jag har ingen yxa. Skitsamma. Där står min häst alltså. De är ju inte lydiga de här för 5 öre. Hallå, kom ner därifrån. Du kan inte vara där uppe. Oh. Suck. Så. Ja, oh, kom igen. Där då, just det. Wow, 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 wow. Nu ska du stå. Där får du stå. Hallå. Kompis, kom ner därifrån. Kom nu. Så. Ja, nu får du stå där. Mahaha. Jag har fångat en häst. Na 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 na. Jaha. Nu vet man hur man gör i alla fall. Då är det bara att fånga fler. You gonna catch them all. Pokémon, nej, horses. Ja, skitsamma. Jättedåligt. Men i alla fall, tack för att ni tittade. Och jag ska försöka göra mer backup på den här världen. Och överlag. För jag vill inte förlora allt jag gör. Så jag tackar för mig och hoppas ni njöt av detta underhållande avsnitt. Och jag önskar er välkomna åter i nästa avsnitt. Eller nästa vlogg eller nästa någonting annat sånt där. Kul, shoppa hej. Tack för att ni tittade och ha det gott. Hej då!